MC-sandalerna då? Gunnar Karlsson heter han. Det är han den där psykologen som du hade att göra med i tonåren. Han tycker att sandalerna är oföljsamma här i lädret. Gunnar Karlsson, nej, det kan jag inte komma ihåg. Karlsson. Karlsson. Ja, just det. Herregud, min gamla skolpsykolog. Ja, jag tyckte inte om honom, men jag tror han tyckte väldigt mycket om mig. Annars hade han inte skrivit den här boken om mig. Vad hette den? När psykiatrin står maktlös. Ja, det är inte alla som får en bok skriven om sig själv när man är 11. Det är väl jag, Shirley Temple och tjejen i Exorcisten i så fall. De flesta är ju döda innan det skrivs böcker om dem. Men boken blev väl aldrig någon storsäljare precis. Det var nog för många svåra ord. Men vem orkar ta reda på vad mytomani och tvångssterilisering och lobotomi betyder?